Hej allihopa! Nu är det Fräsch teater på Ungscen Öst. Och vad är det då? Jo, det är nämligen så här att vi ska göra en improviserad helaftonsföreställning där allt kan hända och som bygger på dina drömmar. Publiken får berätta om sina drömmar och vi gestaltar dem och spelar om dem, kring dem, med dem. Så kom och titta!